Hallå, utifrån Kivan den här gången. Jag är ute på hundpromenad. Vi har två hundar, där ser ni dem i bakgrunden. En svart labrador som är 12 år och så en liten Jack Russell som är 4. Så de hör också till familjen och det är de som gör att det blir den här hötulikunta i alla vädret blir det att fara ut. Det var riktigt, riktigt bra det. Den här vloggen så tänkte jag lite prata om de 4 åren som jag har varit invald nu och vad som har varit bra och vad som har varit mindre trevligt. Till exempel i somras så var jag en av finalisterna med i lyssnarnas sommarpratare. Jag kom inte riktigt i mål, så sommarpratet blev aldrig av. Men jag tänkte lyfta fram lite av de sakerna som jag hade också då tänkt att öppna där. Och det är liksom den kanske lite negativa delen av att vara politiker. Vad man allt får måste stå ut med, hela måste och måste, det som kommer på köpet. Men det tar vi när jag har kommit in, för nu börjar min hand, när jag håller i själva det här videon, så den börjar vara riktigt, riktigt kall. Så när jag kommer in så fortsätter vi. Så hej så länge, vi syns riktigt snart. Nåja, nu har jag kommit in från kylan. Det är ganska kallt där ute, ska jag säga. Det var 18 grader, så det känns riktigt bra. Jag har en kopp te åt mig här, så hundarna har fått ett varsitt ben, så nu ska vi hoppas att inte någon av dem börjar yla här i bakgrunden. Ibland kan det bli en sån serenad. Ja, men det vi skulle prata om, det är den kanske negativa sidan av att vara politiker. Det var den här incidensen som jag skulle ha lyft fram som sommarpratare. Det var mitt Instagram-konto som en ganska lång tid, eller en lång och lång tid, men över en viss tid fick en hel del kommentarer som var väldigt kränkande och nedvärderande och rent ut sagt riktigt fula ord. Att skulle jag läsa upp dem här nu för det, så skulle det bli en massa sådär pip, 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 för det var den kategorin på ord som man använde på mig. Det gick så långt att jag fick gå och stänga av alla de här kommentarsfälten och ha dem faktiskt nedstängda en lite längre tid. För att de kom när som helst på dygnet, de här kommentarsfälten, och man har ju inte alltid möjlighet att hastigt gå in och radera i. Så därför stängde jag av, för att på mitt Instagram-konto har jag många som följer och det är allt från 10 år och uppåt, och jag tycker inte att den där yngre versionen ska behöva läsa såna här kommentarer, så jag har kommentarsfältet nedstängt. Det gick en tid och jag vågade öppna kommentarsfältet och trodde att det var frid och fröjd, men sen sitter vi på ett styrelsemöte och då får min partikamrat en kommentar i den väldigt negativ liksom sån här ton att hälsa Bella och såna här, så att, och det var då som jag nästan tyckte att det hade gått för långt, för att vet den här näthataren precis var jag sitter och med vem jag sitter, så då inte kiva mera, utan som jag sa där i introduktionen som skulle bli mitt sommarprat, att det är då man börjar på riktigt bli mörkret. Och följande dag så gjorde jag en polisanmälan om ärende helt digitalt och tänkte att jag sätter nu in det så här, så har jag nog gjort det, en notering och jag satt också upp det på Instagram att jag hade gjort den där anmälan. Stort tack till polisen, det tog ett knappt en par timmar tror jag, så ringde de mig och frågade vad det var fråga om och tog det väldigt på allvar. Det kan hända att det är den här posten som styrelsemedlem i en stad som gjorde att det fanns ett litet större orsak att kolla upp det orsaken, men jag är väldigt glad att de tog kontakt. Så det är, man kollade och skulle det ha kommit flera kommentarer, att jag stängde det ner, utan skulle det ha kommit flera kommentarer så skulle man från polisen då ha börjat kolla upp
sökt om lov att kolla upp IP-adressen varifrån den här kommentaren kom, men nu var den här nätaten så pass förståndig att hen slutade i och med att hen såg att jag hade gjort en polisanmälan om det här ärendet. Och sen dess har det nog faktiskt varit lugnt, så det på det sättet är det riktigt, riktigt bra. Det var mitt i valperioden för ett par år sedan. Så det var inte. Annat om såna här kommentarer och så hur man, vad man får tåla, tänkte jag säga, men vad man utsätts för, så en hel del negativ kritik får både politiker och tjänstemän. Ganska onödig sådan, nedvärderande. Jag tycker inte att det är okej, okay. Det är inte något som man ska behöva. Men det här är, och det är också en del varför jag har valt att inte gå med i de här diskussionsformerna, kommentarsfälten där man emellan frågar att varför är inte våra politiker här, utan så länge som tonen är den där, alltså, och det är inte sakliga, det är klart att det finns jättebra sakliga kommentarer också där, men så länge som det finns den här andra versionen också i de kommentarsfält som finns om beslut och som har tagits i staden, så har jag valt att inte gå med i det. Jag förklarar gärna på vad jag har baserat mina beslut och sånt. Det är inte fråga om det, att jag skulle liksom vilja engagera mig, men på något annat forum. Man får alltid ringa mig och fråga att varför gjorde du det här beslutet, och jag svarar. Och jag har också, om medien direkt ringer mig, så har jag också alltid valt att svara på deras frågor och ställt upp. Och då, i samband med dem, så har man ju nog också fått äta upp ett och annat ord som man har sagt. Och via det så har jag blivit känd som politiker som röstar med magkänsla, eller hur vackert det nu var. Mat ligger väldigt nära mitt hjärta, både politiskt och på min fritid. Så det blir ju en helt egen vlogg om politiker som röstar med magkänsla, för det tycker jag är absolut värt att lyfta upp, för det är också ett av mina hjärtesaker som har kommit fram längs med de här 4 åren, att det finns saker som jag ger ett vika för, och det är en sån grej. Men det blir som sagt ett annat avsnitt här i vloggen, så hoppas ni lyssnar nästa gång, och jättemycket tack för den här feedbacken på den där lilla som jag satt där, att ni är många som har tittat och det känns kiva. Men som sagt, mera feedback om vad det är som ni vill att jag ska ta upp här, så, men att annars så, nu har jag nog alltid någonting som jag har på hjärta. Där har vi varit och fotas inför valkampanjen, så där var också ett krux borta, saker som ska göras, och snart börjar alla valmaskiner. Så där tror jag att jag ska lite kolla med er, göra någon sån här enkät kanske, att vilka valmaskiner brukar ni gå in på? Går ni in på valmaskiner, och i så fall hur stor vikt sätter ni på det resultatet som kommer där? Är det bara nyfikenhet som ni går in och kollar att träffar det rätt, men så röstar ni ändå på den där som ni nu kanske alltid röstar på, eller den som ni har valt redan för er, eller låter ni valmaskinerna styra? Så det blir också en sån här som vi ska lite, tycker jag, snacka om, som en väldigt väsentlig del av kommunalvalet. Men nu, jag tror inte att jag sa redan hej då, men nu säger jag igen då i så fall. Hej då, ha det gott, så syns vi snart igen.